Ja, kära barn. Jag hoppas du får se detta någon gång efter min bortgång. Var glada för att pappa fick vara med så länge. Hej med er. Fan! Mamma, du kanske kan behöva mattor och slipsarna. Ja. Kan det smälla och gräla lite? Den här kommunen är så liten så att vi har inte sån service. Det gror lite i mitt hjärta att jag har missat så mycket. Jag tycker samtidigt ska bli lite skönt också. Att jag ska flytta? Ja. Har du sovit gott i natt då? Ja. Vad ville du? Nej, det var väl inget särskilt. Aja! Hallå! Inget svar? Äntligen ensamma. Jag har bokat in er på en kurs. Aldrig! Jag har känt varandra sedan vi var 19 år. Du är en fantastisk människa. Men är det någonting som du skulle vilja ändra på, så är det ju det här. Alltså jag fattar inte riktigt vad det är du är rädd för. Ta vara på ditt liv. Akta dig väl. Slarva inte bort det. För nu är det din stund på jorden. Det där fick lite ståpäls när jag sa. Nej! Slå dig ifrån! Stig!